Ett snabbt och enkelt sätt att göra en gruppindelning det är att låta Canvas slumpa grupperna. I så fall går jag till personer och så klickar jag på gruppuppsättning. Jag får skriva ett namn på gruppuppsättningen och här ser jag också till att inkludera kurskoden i namnet. Jag avslutar med att skriva grupp och sen kommer Canvas själv att numrera dem. Och sen kan jag välja antingen att jag vill tala om hur många grupper det ska bli totalt eller att jag ska tala om maximalt antal studenter per grupp. Jag tar och väljer antal grupper och så väljer jag att jag vill ha 3 grupper. Jag bockar också för att jag vill ha en student som gruppledare för det kommer att ge studenterna möjlighet att byta namn på sin grupp och det kan vara rätt så bra. Och så sparar jag det. Och sen så får Canvas tänka en liten stund. Och sen var det färdigt. Och jag ser här vem Canvas har slumpat in som gruppledare för grupperna. Som lärare kan jag besöka vilken grupp som helst genom att klicka på prickarna vid en grupps namn och välja besök gruppens startsida. För studenter är det enklare. Alla studenter ser på kursens startsida vilka grupper just den studenten ingår i. Och studenter har också möjlighet att använda knappen grupper i Canvas sidomeny för att hitta alla sina grupper från alla sina kurser. Och här ser du hur praktiskt det blir för studenterna om de vet vilken kurs en specifik grupp hör till.